Det är huvudgäst Björn Skifs i Mycket Nöje. Hugga chaka, hugga chaka. Hugga chaka, hugga chaka. Hugga. Hugga chaka. Ja. Hugga. Ja, hugga chaka. Hugga. Ja. Förlåt grabbar, har ni några barn? Eller har ni sett några barn? Ja, ja, de gick åt till. Okej. Ja, försök igen. Hugga, hugga. Hugga var hugga. Hugga chaka. Hugga chaka. Hugga chaka. Hugga chaka. Mina damer och herrar, Björn Skifs. Nej, vadå? Du är inte alls så där snäll som de säger. Vadå då? Du skrek åt mig på repetitionen. Nej, men skrek och skrek. Jag kanske höjde rösten lite grann bara, men det var ju kanske för att... Nej, du skrek som en tokig. Du sa, jävla skit, unge. Nej, det gjorde jag rakt inte. Nu sjunger vi, hörni barn. Hur gammal är du egentligen? Nej, men vi behöver inte... Vi ska sjunga nu, hör du? Jo, säg. Jag är 43, 47. Så är min morfar. Men han har aldrig jeans och sånt. Och tröja med reklam på. Nej, det har han inte. Okay. Du ska ha hatt och galoscher. Och varför ska jag ha hatt och galoscher? Det har gamla gubbar. Och inte står de och vickar på ändan heller. Du, nu håll... Håll er nu lugna lite grann. Så sjunger vi istället. Gör det. Är du miljonär? Miljonär? Nej, herregud. Det blir man inte så lätt i Sverige nu. Jo, det är det visst det. Vi säger min morbror att det är sånt jävla lätt sätt att tjäna pengar på. Gapa och skrika och fåna sig. Nu får du hålla. Vi får 450 kronor för det här. Vad ja. Får du? Ja, jag kanske får lite mer, men 450 spänn, det är inte så 450 dåligt. 450 spänn minus skatt! Ja, men... Är det bara för att vi är barn? Nej, det är inte det. Så att det inte blir någonting över när du har tagit alla pengar? Nu, vad är det för snack om pengar hela tiden nu då? Så, vad röstar du på? Det har inte du ett dugg med att göra om jag säger så. Vi... Inte ett dugg. Så. Du är moderat, tror jag. Ja, så det tror du? Här också är en sån här fejkkommunist. Och när folk frågar varför du åker limousin, då svarar du att du tycker att alla borde kunna åka limousin. Ja, fast jag min pappa, han säger att du är en centerpartist. För du verkar så velig och står liksom inte för någonting. Tycker du aldrig någonting? Jo, det gör jag verkligen. Just nu så tycker jag en hel del. Du har en väldigt, väldigt ung fru, va? Ja, det kanske jag har. Visst. Men vad har du med det? Allting är relativt, förstår du, men det fattar väl inte du vad det betyder. Hur saker och ting står i förhållande till varandra. Min mormor säger att hon är gubbsjuk. Vad är gubbsjuk? Kan man dö det? Nej, det kan man inte, tror jag. Vad synd! Weekend, honey, what's going on? Do we put our feet up, honey, or party all night long? Oh, baby, whatever. I'm with you, yeah.
dressing up, babe. All dressed and down, oh, whatever. Woohoo!
stand by me. Hej på dig, Anders. Hej på dig. Hej på dig, du. Kul att se dig. Ja, ja, detsamma. Fast vi ses rätt ofta, tycker jag. Jo, det har ju blivit det. Ja, jag det är så det. Inget fel med det. Nej då. Det var ganska kul, tycker jag. Som tur är, vet du. Förresten, hej. Hej, Sveis. Hallå. Som tur är så är det inte bara jag i det här programmet. Nej, det är klart. Nej. Det är några till, faktiskt. Det är några till. Ja, oh, inte vilka som helst. Inte alls vilka som helst. Nej. Utan Lönn Nilsson är här. Lönn Nilsson? Ja, Lönn Nilsson. Alltså, ah. Tommy Nilsson. Tommy Nilsson. Visst, Tommy. Ser du Kalle, hur han kutar i en värld som aldrig slutar, hur han smyger över marken mitt i gångorna i parken. Han kan gunga och han tänker på alla stjärnorna som blänker. Han hör aldrig vad man säger. Och så hunden, och så katten, som kamrater genom natten. Oh, oh. De drar på korståg ut över bergen, på korståg far han igen. De drar på korståg ut över bergen, sen flyger de hem igen. De drar på korståg ut över bergen, korståg far de igen. De drar på korståg ut över bergen, sen lider de här över himmel. Här kommer Kalle.
Nu står det här i tidningarna att kommunisterna har ställt till det här landet igen. Aha. Vilka kommunister är det den här gången då? Folkpartiet och Centern. Aha. Och några moderater också. Moderaterna är väl inga kommunister? Tänk inte det. Någon borde ju väl rycka upp det här landet. Det finns för mycket slödder. Ja, just det. Och för många, ja, du förstår. Du förstår vad jag menar. Ja, invandrare. Ja, invandrare. Och för många fattiga. Ja. Var kommer alla fattiga ifrån förresten? Kan man inte samla ihop dem på ett ställe så man vet var man har dem? Nej, jag har ingen aning. Alla arbetslösa drönare som går omkring hela dagarna utan att göra ett nyttigt handtag. Usch, det är hemskt. Gustav? Mm? Lämnade du in Jaguaren på verkstad förresten? Ja, du kan ju ta min BMW så länge. Nej. Du vet, jag tycker inte om att köra BMW. Alla människor har ju BMW. Min frissa har BMW. Det var det värsta. Byt frissa. Gustav, tycker ni inte ska bli spännande ikväll? Är det bingolotto på TV? Vad dum du är. Vår lilla Alex kommer hem och visar upp sin kärlek. De har talat om att förlova sig. Tänk vår lilla Alex. Förlova. Ja, det är väl på tiden. Ja, jag tycker det ska bli så spännande. Jag hoppas att det är någon vi kan godkänna, Gustav. Jag skulle bli alldeles förstörd om det kom, någon kommer hem och som är, du vet, du förstår. Ja, du vet vad jag menar. Mm. Som inte är tillräckligt fin. Ja. Nu ska du inte vara dum. Jag har inga fördomar, inga alls. Men det är inte roligt om det skulle vara någon som är opassande. Men gud bevare, som Alex har hittat någon som tycker om BMW. Mm. Eller som kör Volvo. Mm. Eller åker tunnelbana. Nej men fy. Det är inget att skoja om. Men jag skojar inte. Det lär finnas rejält folk som åker tunnelbana. Har jag hört. Dummast jag hört. Ha, nu kommer de. Hallå, här är vi. Hej, hej. Nej men. Ska ni två förlova er? Ja. Ja. Det här var det värsta jag varit med om. Gustav, jag tror jag svimmar. Är det något fel? Fel? Är ni inte kloka? Det här går vi inte med på, Gustav. Ja. Va? Nej, jag menar, jaha. Alex, älskling. Jag hade ju väntat att du skulle hitta något bättre. Kära lilla söta Alexandra. Inte ska vår dotter förlova sig med en sån där som där. Och inte hans slips heller. Har han BMW? Mina damer och herrar, Björn Skifs och Gladys Del Pilar. I never took the time out to explain.
explain just how much you mean to me. Though I really care if the damage done between us is beyond repair. Girl, I set you free. Before we write it off and say goodbye, I think our love is worth at least another try. Let's get back to where we left off, back to where we were before the thrill and the magic world. Let's get back to where we left off. Let's try to find the road that leads us to the way it was. Oh, back to you. I believe in you. I know a hundred years than I heard you too. Let's put it in the past. Pick up the pieces, 'cause we can make it last. I said we can make it last. Let's get back to where we left off, back to where we were before. Take these broken wings and learn to fly.
Badrock? Ja, det hoppas jag. Jag tror att det kan bli nästa år, kanske 10-årsjubileum. Det vore ball. Ja, då får vi göra den här låten, Broken Wings. Ja. Ja, det är det som är ball. Man får göra favoritlåtar och favoritartister och sådär. Vad hade du för favoritartister egentligen? Många och olika förstås, men mycket soul. Sådär. Stevie Wonder och Four Tops. Jackson 5 till exempel. Jackson 6. Ja, du menar Jackson 6? Nej, Jackson 5. Ja, nu heter gruppen egentligen Jackson 6. Ja, jag hade inte tänkt säga någonting överhuvudtaget någon gång, alltså, men nu kan jag inte hålla mig längre. Vi hette egentligen Jackson 6, så var det bara. Vi? Vilka vi? Så här var det, att vi var alltså 6 stycken i bandet från början. Snackar du om? Jo, vänta höra. Vi var 6 stycken. Och jag får säga att jag var den drivande kraften, eftersom jag som skrev och arrade de flesta låtarna och sådär, va. Men ja, så småningom så... Du svamlar alltså? Du menar att du har varit med i Jackson 5? I Jackson 6? Ja, det var jag. Nej, men det... Herregud, det är säkert alltså. Men det var jag som... Jag styrde och ställde kanske lite för mycket, va. Så att jag blev faktiskt utmanövrerad. Utmanövrerad? Det är för jävligt. Så är det helt enkelt. Förlåt mig, men så är det. Vadå utmanövrerad? Av mina egna bröder. Av mina egna bröder. Är det inte alldeles... Hallå, alltså, vadå bröder? De är ju... Ja, säg som det är. De är negrer. Ja, är du det? Ja, men säg det då. Visst, de är negrer. Är du det då? Nej, det kanske jag inte är. Nej, okej. Okay. Men... Det var inte mina riktiga bröder. Alltså, vi är inte bröder på riktigt, va? Men man sa ju så på den tiden, vet du själv. Man sa, hey brother! Sådär, va? Så att... Ja, så var det allt man tror. Men som sagt var, jag blev lite för obekväm där, så att jag blev utsparkad i kylan av deras jävla farsa. Och när skulle det här ha varit, menar du? Ja, det var 74-75. Då spelade du med Blåblus. Blue Swede, va? Hooked on a Feeling och
Du. Turné i USA och... Du, det där var bara en täckmantel. Var jag inte? Jag var i staten, eller hur? Vi var i staten. Ja, okay. Ja visst. Ja. Men jag ville ligga lågt med hela den här andra grejen tills det blev stort. Det var så det var. Själv höll jag på med steg och grejer åt Michael där. Han var intresserad av det. Så du har lärt honom att dansa med mig? Inte lärt honom. Jag har inte gjort det, kan jag säga. Men jag, det var mina grejer det här. Alltså, det är ett... Så en moonstep. Det var min grej där. Plus den här grejen med handskarna som han har kört med sedan i evighet. Alltså. Det var min grej från början. Jag använde det en gång använde jag det på Melodifestivalen. I Dublin. Där hade jag handskar också. Ja, alltså, det var ju Michael som sjöng. Jag har ju lyssnat på alla plattor. Jag vet att det är Michael som sjöng, visst, inte du. Visst, nej, men visst var det Michael, eller Mikro som vi kallar honom. Det var han Mikro. Som sjöng. Jag lirar ju mest. Ja, då lira. Trumpet. Trumpet. Alla låtarna är gjorda för trumpet igen. Du ska få höra. Vänta, ska du höra? Jag har alltså en original... Jag har en originalinspelning här. Ja, original. Alltså. Original av... Du skojar med mig. Du, nu lyssna för att höra. Originalet av ABC. Och nu ska du få höra på spel här alltså. Ja, men alltså det här... Gör så här. Lugn och fin. Det här kan du ha lagt på efteråt. Aldrig! Varför ska jag lägga på det här? Icke! Jag har icke gjort någonting med det här. Det här är originalet. Är det inte för... Alltså, du förstår att det är lite svårt att tro på det här. Jag är ledsen. Ledsen? Men fan, du inte är ledsen. Nu åker Micke omkring och gör mina grejer. Tjänar helsikes massa kulor. Han gör mina grejer. Han har tagit efter mig i allt. Varenda grej är min. Min grej är det alltså. Alltihop. Han har till och med försökt bli lik mig. Han har lyckats ganska bra, får jag säga. Utom håret då, för det har han inte klarat någon. Inte dugg alltså. Nej då. Du säger att du är ledsen. Du, vill ha mer bevis? Du kan, ja, få mer gärna, bevis. Gärna. Vad ska du få se? Kolla här. Här är en tidig bild på oss. Precis innan första plattan skulle släppas då. Här är det Mikro. Där är jag. Där är Jermaine. Där är Klimpen. Rune, och de andra där. Du menar att det var så alltså? Men visst var det väl så? Du ser ju själv. Anders. Ja. Du var ju med på den tiden alltså, med blå bryst. Ja. Fråga inte Anders. Anders har ingen koll på sånt där. Det är så länge sedan. Strunt. Vill du ha riktigt bevis? Så kolla med syrran då. Syrran. Hon är här. Syrran är faktiskt här. Hon var på Globen tidigare ikväll. Nu är hon här. Kolla med syrran. Janet Jackson, mina damer herrar. Men vad fan, det är det där det står klar. Ja, jag vet. Jag skojar bara. Mina damer och herrar, Gladys Del Pilar.
Since I've been loving you. Jo, visst handlar det väl om kärlek. Precis som de allra flesta sångtexter gör. Och inte bara sångtexter, utan litteratur, poesi genom tiderna. Det är inte bara sen Svensktoppen börjar som det handlar om kärlek. Nej, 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 nej. Sen urminnes tider har ämnet varit kärlek. Självklart. Det är klart att förr så var det kanske lite kärvare tongångar då. Alla flickor, de är klara som en sol, men en del är usla kvinnor. Alla flickor, de är klara som en sol, men en del är usla kvinnor. Inte kan de spinna, sätta väv igång. Och sällan är de kräken hemma. Det ligger ju, i slutrollen där ligger ju en outsäglig saknad. Av kärlek kan det också bli barn om det vill sig väl. Nu för tiden, åtminstone har jag hört så, att nu för tiden kan man stort sett välja vilken sort man vill ha. Alltså om man vill ha ett gossebarn eller ett flickebarn. Det kan man välja redan innan, så att säga. Kommer att tänka på en annan gammal dänga. Kalle skulle få en syster eller bror. Då frågar mor, vad vill du ha? Om det inte gör för jävla ont, en cykel. Här kommer nu en annorlunda kärleksförklaring. När du gav mig din korg och for till Sölvesborg, var vi många som förlorade. Tusen hjärtan gick i kras den dagen du bytte bas, för de vill ha dig kvar hos mig. Alla fåglar jag ser, de sjunger inte mer sen den dagen du sa hej till mig. Alla blommor vid vår knut ger fan i att slå ut, för vad de vill ha tillbaks är alltså dig. Vara, vara, va, va, vara, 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 vara. Alla skålar och fat har sörjt din goda mat. De har tröttnat på pölsa och gröt. Varje grind och lind och hind, till och med råttorna på vind, tycker du är så himla söt. Och målgubbens glans som skimrar när du fanns är nu lika matt som TV3. Telefonen som du nött är inte alls något trött. Han är van vid kvantitet, alltså dig. Allt är så tomt och ensamt, inte ens soptunnan full. Så kom hem med allt ditt skräp, ett ord och jag hyr ett släp för min och allas skull. Sista bussen ifrån stan, påskens tropp och julens gran. Alla undrar så var du är. Även avloppsbrunnens rör kvider kväljande i kör. Att blott en har vi kär, alltså dig. Han är så tomt och ensamt, till april från maj. Så slå upp din tidtabell och flyger i tur ikväll, för här är allting paj. Så snälla skynda hit och fräls oss ifrån skit. Alla tussar av damm, de viskar om ditt namn. Och vårt berg av disk och tvätt behöver sin brunett. Alltså dig. Teatern, det är mitt liv. Ja, egentligen lever jag bara när jag går på teater. Man träffar alltid någon trevlig bänkgranne som man kan
prata med under föreställningen. Om det ena och det andra. Teatern har en viktig kulturfunktion. Folk pratar med varandra i bänkarna. Ja, ensamheten släpper. Man kommer loss. Under tragiska föreställningar, då brukar jag vara rätt full. När jag kunde spela Hamlet på Dramaten till exempel, då måste jag i likhet med huvudpersonen bäras ut i slutet av föreställningen. Efter nyckelrepliken, vad övrigt är tystnad, brukar jag nysa. Under lättare pjäser, komedier och revyer och dylikt, då brukar jag däremot vara spiknykter och hålla smilbanden under kontroll. Bäst är det ju när man ser en revy andra gången, för då kan man ju hela tiden berätta för de ikringsittande vad som ska hända härnäst. På så sätt så får de ju så att säga höra revyn två gånger på samma biljett. Dessutom kan det ju vara bra för de andra att veta vissa praktiska detaljer. Som till exempel när jag säger att jaha, nu kommer tjocka tanten och ska sjunga en kuplett om att man river ner gamla hus och det är ett jävla bus. Och vår framtid är inte ljus. Så nu passar det bra att gå ut och slå en drill, grabbar. Vi brukar alltid vara en 6-7 stycken som klämmer oss ur bänkarna då. Själv går jag ut mycket ofta, för jag har så liten blåsa. Marabous twist är bra. Det är papper runt omkring varje enskild karamell. Och när man har prasslat färdigt med alla de där papperna så kan man ju sitta och klämma cellofanpåsen sakta mellan fingrarna. Ibland när jag är trött på att springa ut och in i bänkarna så brukar jag svimma istället. Då blir man utburen och får vatten att dricka så att man snart måste gå ut igen. Ja, nej. Ibland så brukar jag som omväxling köpa biljett på första bänk, där jag är väl synlig för skådespelarna. Då brukar jag ta med mig Sveriges Radios handledning i origami. Ja, pappersvikning alltså. Under en fredagsföreställning på Kärnarsförstinnan vek jag således 19 kinesiska djonker som jag ställde upp på scenkanten en efter en. De beundrades mycket av både publik och ensemble och väckte en hel del uppmärksamhet. Efter andra akten blev jag i triumf utburen i guldstol av 6 vaktmästare under det att jag glatt skrålade, nu går vi till Maxim. Men där kom jag inte in. Mitt rykte hade föregått mig. De var rädda att jag skulle stjäla föreställningen. Småskurna typer som inte tål konkurrens. När jag var yngre så var min högsta dröm att bli skådespelare. Förbannade scenskolor som inte vill ta emot en bara för att man är enarmad. Applåderar gör jag aldrig. Av princip. Men det bästa, det är ju i andra akten. När det är så mest spännande och roligt. Och man får resa sig och tränga sig ut. Och gå och ringa in sin recension till tidningen. Och läsa upp den högt. Så att de hör ordentligt inne på scenen. Jag vill kunna göra världens tryck. Vad är det du vill? Och bara försvinna i ett kick. Vad är det du vill? Jag vill vara så där ball och slick. Är det vad du vill så plåga mer då? Boy, oh boy, och vad vill du mer?
jag vill kunna trolla fram. Vad är det vi ser? Ett dussin höns i rök och damm. Och vad vill du mer? Vi smek på benet av någon fräs madam. Förlåt att vi lever på Jola Bero. Boy, oh boy. Och när jag står med lockigt hår framför dig, så är det bara du frågar. Så kan jag såga varenda tjej. Jag vill ha en jetset publik. Bli genomborrad av spett och spik. Och gör man det till rockmusik, är saken klar, då blir man jätterik. Hur kan man bli? Hoj, hoj, hoj. Hur kan man bli? Hoj, hoj, hoj. Så imbecil. Hoj, hoj, hoj. Och lite där till. Ja! Och när jag står med lockigt hår framför dig, så är det bara du frågar. Så kan jag såga varenda tjej. Jag vill stå där tuff och tung och bara smila evigt ung. Vill höra klirret i min pung. Jag vill bli en rock'n'trollkung. Och mitt bästa trick, det ligger liksom ett rep på marken det här, va? Och så reser det sig upp. Jag vet inte fan hur det går till, men det reser sig. Jag fettar, fettar och räcker det sig upp i toppen där. Och då slutar alltihop med en stor jävla smäll. Och där sitter Arne Weise. Det kan bli bra. Mitt i all den här röran så tar det plötsligt slut. Tack Margareta Krok, Ingvar Kjellson, Tommy Nilsson, Gladys Del Pilar. Tack Anders Berglund och bandet. Framförallt, tack ni där hemma som har tittat. Att vilja stå ensam på en scen någonstans, där en av tio lyssnar till din sång. Kasta bort en massa känslor på en enda melodi. Så crazy kan väl ingen bli. Att lämna lekarna i sina barnaår och öva för en levnadslång turné, för att följa några drömmar och känslan att vara fri. So crazy kan väl inte. Slåss.
att orka stå ensam på en fullsatt buss, där en av tio verkar vara vid liv och ändå känna sig rätt lycklig med en aning fantasi. So crazy kan väl ingen bli, att stressa veckan lång emellan jobb och hem, men ändå hinna med ett eget liv för att följa några drömmar och känslan att vara fri. So crazy kan väl ingen bli. So crazy kan väl Karamellodiktstipendiat. Ja, bra där. Ulla Billqvist-stipendiat. Rockgruppen Extra. Raymond Tannaband. Badrock. Tjejrock. Det låter som Anneli Rydé. Ja, yeah. Med gäster. Aftershave. Lisa Nilsson. Svante Turesson. Nästa lördag. I kanal 1.